Hallå, har du sett detta jättemonster någon gång? En klumpeduns som kan allt. Fälla, kvista och skota. Namnet är Köring Vaterus, processor från åren kring 1970. Tre maskiner med samma ägare fanns i närheten av där Swede Forest arbetade. Köring Vaterus var den mest avancerade flerprocessmaskinen som kom då vid åren 1970 och gick i drift i USA och Kanada. Den ramstyrda maskinen är stor, mycket stor. Längd 9,5 meter, bredd 4,5 meter och däcksdimension 82 gånger 51 tum. Hela kalaset väger 50 ton. Caterpillarmotor på 210 hästkrafter. På prislappen stod motsvarande 600 000 kronor. Maskinen blev till en början en försäljningsframgång. Men till slut kostade den dock så mycket att ingen ville köpa den. En fantastisk maskin för sin tid i alla fall. Maskinen är endast avsedd för massaved. Den fäller, kvistar, kapar och buntar samt transporterar och lastar av. Allt utom första och sista fasen är automatiska. Man byggde väg efterhand som maskinen gick fram. Föraren griper om trädet med griparen på fällarmen och klipper av trädet från stubben. Rotstockarna fick 30 cm långa sprickor. Sedan lyfts och svängs trädet upp till en annan gripanordning. Trädet kvistas lodrätt under tiden som föraren flyttar maskinen till nästa träd. Efter kapning i 8 fotslängder går stammarna bakåt till lastutrymmet som rymmer 25 kubik. Lastningen sker genom att varje stock skjuts in under lasten och automatiskt pressas upp. Vid fullt last körs maskinen till avlägg där griplastaren tar över. Thank you.